nordiska länder. Och nu är det 12 kvar i finalen. Vi har inslag från Finland, nummer 7 Insider. Vi har Hurricane November, nummer 8 från Tyskland. Och vi har ju de två favoriterna, Thomas. Nummer 2 Tribute Broline och 4 Kung Fu. Ja, de har väldigt bra lägen båda två bakom vingen. Och det måste väl bli full satsning från favoriternas håll i startmomentet. Och det ska bli intressant att se hur de kommer iväg och vad som händer in i första sväng. Det kan vara mycket avgörande. Där är de strax fram vid startplatsen. Där är de iväg. Och det satsas som tredje galopp för nummer 12, Lasse Model. Ett Jolly Rocket är snabb ut och tar emot nummer 4, Kung Fu. 3 Brief Encounter, Torbjörn Jansson, tränad i Norge, dyker ner i rygg på ledaren. Och Dalsenberg med den tyska hästen nummer 8, Hurricane November i spår. Det är galopp för Kung Fu. Ja, och samtidigt har Tribute Broline och Svarstedt kommit väldigt dåligt väg. Var inte alls med i startmomentet. Sitter ungefär mitt i fältet i ett utvändigt läge, men är så att säga inte med i någon strid om ledningen eller positionen just nu. Första 500 meterna på 13. Hurricane November nummer 8 kommer ner utvändigt om ledaren. Rolf Dautzenberg är en tysk mästerkusk. Förvånansvärt så valde han spår som tvåa inför det här, och man får ju alltså välja spår efter försöken, och han valde spår 8 för att slippa ha någon häst till höger om sig. Han är tydligen lite speciell, hans häst. Ja, uppenbarligen är det så, men han valde alltså det absolut sämsta utgångsläget, och det får han ju betala dyrt för här genom en svår första kurva med fjärde och tredje spår och sen fram till dödens och får ett jättetungt lopp. Svanstedt sitter i fjärde par utvändigt med Tribute Broline. Vi har Svanstedt-hästarna på rad. Blue La Day, Stigo, Donad, Bos Eklöv och sedan Tribute Broline. Och nu är det snart bara varvet kvar innan 807 000 ska delas ut. Ett Jolly Rocket, Per Lennartsson leder. Ser fin ut i ledningen 8, Hurricane November. Sedan i par 3, Brief Encounter och 5, Blue La Day. Sen är det Christer Nylander på innerspåren med nummer 9, Speedy Trotting. En häst som deläges åt av tennisspelaren Jonas Björkman som befinner sig nere i Wimbledon just nu. Har på utsidan 5, Blue La Day. Och Svanstedt måste snart lyfta ut, för det är långt fram till ledande Jolly Rocket. Nu går Blue La Day. Ja, och det var faktiskt Tribute Broline och Svanstedt som var den första ute i tredje spår, men fick omedelbart svaret av de framförvarande. Och nu är alltså Blue La Day, Stig Johansson, med Åke Svanstedts häst, den som är på väg fram till ledande Jolly Rocket. Den tyska hästen Hurricane November går som ett sänke genom fältet och tog med sig nummer 11, Jack Hammer. Nu kommer Svanstedt med Tribute Broline. Han kommer fort i svängen. Donard svarar inte. Det är Jolly Rocket och Per Lennartsson som leder genom sista kurvan. Det blålar dig på utsidan och så kommer Svanstedt själv med Tribute Broline långt ut i banan. Där inne finns Brief Encounter som kan spurta väldigt fort. Det är Jolly Rocket när det är 100 meter kvar som sticker på innerspår. Brief Encounter får luckan. Brief Encounter kommer fort, men det är Jolly Rocket och Per Lennartsson. Sedan Brief Encounter, men det är nummer 1, Jolly Rocket och Per Lennartsson. Per Lennartsson, mycket mycket lycklig. Är det här din största seger? Absolut, det får jag lov att säga. Jag hörde här att hästen var lite sjuk i veckan. Hur nära var det att du strök honom? Han hade en liten febersläng i mitten på veckan här, så att jag tog ett blodprov i fredags på honom, och de värdena var bra, så att då var det ingen fara. Du fick ledningen. Var du lite överraskad? Nej, det var jag inte. Han är väldigt kvick från start och jag hade siktat in mig på det. Sen under loppet då satt du och väntade på att de två favoriterna, huvudkonkurrenterna, skulle dyka upp någon gång. Ja, jag såg att de tappade lite från början, och eftersom jag inte fick allt för hård mangel i början, så de misstänkte att jag skulle ha lite kraft kvar sista 300, och det var precis så det blev. Du, den här hästen nu, är det kriteriet som är den stora målsättningen i år? Ja, det är fina pengar i alla tre årsserier runt om, och nästa är väl, det nästa E3-loppet är väl närmast målet. Men han är anmäld till kriteriet? Absolut. Jolly Rocket, det är favoriten i stallet för tillfället? I alla fall just nu. Nummer 1, Jolly Rocket, vann före 3, Brief Encounter och 2, Tribute Broline. Oddset 6,38. Platserna 2,05, 3,14, 1,44. Vinnartiden 15,04. Och värdet efter 5 avdelningar 11 963 kronor.